köks bord och köksstolar i min tidigare video, men ja, hur som helst så kommer det med i den här videon. Köksdelen, så här har vi köksbordet. Här har vi en vår blomma. Den här heter, tror jag, vår eld. Du gör det lite vår/påskfint. Sen här så har vi en sån här trälåda där det står smått och gott med en sockerskål med två ledsna bitar socker. Två ledsna bitar. Här har vi salt. Sen har vi olivolja. Sen har vi en hushållspappersrulle. Rulle. Och sen har vi en sån här bara socker. Att strö socker i helt enkelt. Då går vi vidare. Jag vill bara säga att jag faktiskt inte städat köket innan den här videon. Utan jag ville ha en surreal upplevelse för er som möjligt. Så att så här ser det ut på köksbänken. Här brukar jag ladda min mobil. Och här har vi bara en sån här träunderlägg. Ibland så brukar jag ha typ en krytväxt på. Eller så har jag en vinflaska att stå här på. Smutsigt litet tefat som jag brukar. Jag använder samma tepåse flera gånger för att jag dricker mycket te på kvällarna. Så då brukar jag lägga tepåsen här med det jag dricker en kopp och sen går jag och hämtar den igen, fyller på min kopp med varmvatten, lägger i påsen igen. Sen går vi vidare. Här har jag har alltid mitt vattenglas att stå framme för att jag dricker mycket vatten och också för att jag ska komma ihåg att dricka vatten. Man måste kontrollera vätskebalansen, hörni. Ja, sen så har vi ett diskställ här. Där vi har en stekspade som jag nyss har diskat. Vi har en till diskspade. Stekspade. En sked. Jag lägger dem åt sidan. Jag ska lägga ner dem i sin rätta låda sen. Vad har vi mer? En brödkniv, en mindre kniv. Diskmedel, Fairy. Kökshandtvål. Och den är inte så där smutsig. Den är bara jättenött. Jag borde probably kasta bort den. Men att, ja. It is what it is. Sen går vi till andra sidan. Här har vi bara ett skåp där vi har typ tvättmedel för golvet. Jag har några blomkrukor. Såna saker. Här är jag som speglas i kylskåpet. Jag måste dra upp mina byxor och inte se så pösig ut. Så går vi vidare.
just det, står alltid typ framme för att vi rostar också mycket bröd. Älskar toast, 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 toast. Sen har vi en korg här i hörnet där jag brukar ha frukt eller bara stå någon krydda eller någon bananer eller någonting att lägga framme. Sen så har vi en vinflaska. Är du under 18 så titta inte på den. Sen går vi vidare till Kellogg's Frosties. Enda anledningen varför det här står framme är för att det är så stort att den ryms inte in på hyllan i det här skåpet, så det måste stå framme. Jag bakar veganska Snickers vid julen och då använde jag cornflakes i botten. Och sen dess så har den stått framme för att den får inte rum någon annanstans, tyvärr. Sen nästa sak vi har så är den här kaffeburken. Just nu kör vi med den. Vad fan kör vi med för kaffe? Är det lövbärs lila mellanrost eller någonting? Men den är, alltså kaffet är ändå jättestarkt. Och sen finns det olika bilder på den här burken. Ganska trevlig liten burk. Sen har vi lite kaffefilter. Som också ska behöva rengöras. Men vi har inte något mer av det där rengöringsmedlet som man lägger i här tillsammans med vatten och kör genom maskinen tills det är rent. Tyvärr så är det slut. Här bakom hänger stöpseln till en sån här LED-lampa som går under här. Här har vi en sån här espressomaskin, eller vad ska man kalla den, en sån här kapselkaffemaskin. Ursäkta, jag måste ropa. Jag har en sån här kaffekapselmaskin som jag inte, vi använder inte den. Dels för att alla de här liksom färdiga kapslarna, alltså innehåller mjölk, och jag är ju mjölkfri nu för tiden. Oftast, förutom dagarna jag fuskar, men jag försöker att hålla mig bort från mjölk. Så därför blir den här inte använd heller så ofta. Så jag vet inte, kanske man ska ge bort den. Så, ja, här har vi en matta på golvet och så har vi lite grytlappar. Och en grytvante. Ja, så det var köksdelen i vår lägenhet. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Vill ni ha mer tabbar på saker så får ni ju...